Jens B. Nordström, varför blir det här nu och inte till exempel då sänkning av ränteavdragen som det har pratats mycket om? Ränteavdragen har stupat på politisk oförmåga helt enkelt. Man har, Sveriges politiker har upprepade gånger fått ganska tydliga passningar att man borde göra någonting åt Sveriges förhållandevis höga ränteavdrag. Och varje gång den här bollen har kommit så har våra politiker tittat lite grann på den och sagt att det där får någon annan ge sig i kast med. Istället så har man hittat politiskt lättare lösningar och de har gett Finansinspektionen i uppdrag att hitta på lite åtgärder och då har det blivit det här amorteringskravet istället. Mm. Vilka blir förlorarna på det här? Man brukar ju peka ut barn, de unga som ska in på sin första lägenhet och barnfamiljer som funderar på att flytta till villa. De kommer att få det tuffare med det här. Men det är framförallt ett storstadsfenomen. Finansinspektionen pekar ut Stockholm och Göteborg kanske som de orter som är mest påverkade. Men sen tror jag det finns en psykologisk effekt också. Och det är ju nämligen så att det som sker i storstäderna brukar spela över på resten av fastighetsmarknaden i landet. Så hur kommer det påverka bostadsmarknaden? Fallande priser, men sen är ju 10 000 kronors frågan. Hur mycket? Blir det en liten sättning eller ett större ras? Och problemet är ju att lite grann som man ska göra en liknelse så försöker Finansinspektionen och regeringen nu reglera temperaturen i ett badkar som har varit för varmt. Och problemet är att man har ganska trubbiga instrument att jobba med. Det är lite grann som man ska försöka styra de här badkarsreglagen med ett 2 meter långt kvastskaft som man buffar med. Och när man jobbar på det sättet, då finns det ju en risk för ganska obehagliga kallduschar. Och det är väl det alla är lite oroade för nu. Tack så mycket, Jens.